strax in i slutsvängen med nummer 1 Diamante, ledningen på utsidan 8 Ikaros di Quattro. I andra utvändigt 3 Balzac, i rygg på ledaren 4 Gear Sunshine. Strax in på upplopp, till 300 meter kvar. Med nummer 1 Diamante, ledningen 8 Ikaros di Quattro på utsidan. Då attackerar nummer 3 Balzac i tredje spår. I fjärde spår 5 Isak Marke. Invändigt 1 Diamante på utsidan 8 Ikaros di Quattro. Det ser ut som det står mellan dessa när det är 100 meter kvar. Det grepp i andra spår för 8 Ikaros di Quattro. Bra spurt långt ut från 5 Isak Marke. Mot mål nummer 8 Ikaros di Quattro. Resultat av lopp 2, Axvalla hästhotells lopp. Här var 8 Ikaros di Quattro med Hans Krebas. Vi återkommer om platserna 2 och 3. Och de har nämnden vill studera målfotot om tredje platsen. Men vinnaren alltså 8 Ikaros di Quattro, uppförd av stall Quattro VOF i Nederländerna. Ägare Richard Westering, Frankrike. Tränare och körsvän är Hans Krebas. Kvällens andra lopp till Kalmar, till Hans Krebas och Hans Ikaros di Quattro. Hans Krebas är på väg fram till prisutdelningen här på scenen. Vi kan berätta att för ett litet tag sedan så hade vi en fin Axvalla framgång på Solvalla i V75-finalerna där Ulf Stenströmers Handsome Brad blev tvåa i gulddivisionens final. Mycket bra jobbat. Hans Krebas som är på väg fram till vinnarcirkeln efter seger med sin Ikaros di Quattro här i Axevalla hästhotells lopp. Det var första segern i karriären för den här fyraåringen i den tionde starten. Och här kommer han, han är värd en stor applåd. Hans Krebas får blommor och hederspriser av mig och framförallt ett stort grattis Hans. Tack så mycket. Det såg ut som han avgjorde på styrka. Ja, han är stark. Det har han väl av sin pappa eftersom han var hur stark som helst. Och han har alltid visat mycket kapacitet, men han var lite valpig som 2- och 3-åring. Vi kastrerat honom som slut av 3-åring och han kommer mer och mer. Så det är en jättefin häst. Det var ju första segern i karriären så här långt, är det bäst att tillägga, i den tionde starten. Det är någonting du har väntat på att det ska komma, förstår jag. Ja, absolut. Han har visat kapacitet innan, men han har hoppat bort sig många gånger i första sväng. Och en gång på Jägersro på V86 blev han felaktigt diskat. Han hoppade inte, men de diskade fel hästar. Det har aldrig hänt i 13 år på Jägersro, men de lyckades diska fel hästar. Och då hade han haft en framskjuten placering. Men det är troligen en ljus framtid för den herren. Hur var det här loppet att köra ikväll då? Hur gick tankarna under vägen? Ja, det gick inte så fort första svängen. Han blev lite stängrätt och han blev lite vass. Och jag var nära att han skulle galoppera, så jag var tvungen att köra fram. För att jag tror annars hade han galopperat, så jag körde fram och ja, han lyftade sin egen tempo. Och i sista sväng trodde jag att jag skulle kunna vinna. Men sen, ja, i och med att han är fortfarande lite valpig och sånt, jag var aldrig säker tills målet kom såklart. Lycka till där och stort grattis till detta. Tack så mycket. Stora applåd för Hans Krebas, han har vunnit lopp 2 med sin Ikaros di Quattro. Efter segerdefilering och efter spelsiffror så kommer vi att ha V65 genomgång här med Sören Englund och Sara. Så då får ni spetsa öronen.
2. Kör! Dobre väg då i kvällens andra lopp, invändigt nummer 1 Diamanti som behåller ledningen. Fram där utvändigt 4 Gear Sunshine som 3 nummer 2 Jadevan. Kort galopp hade vi för 5 Isak Marke. Inne den första svängen med nummer 1 Diamanti, ledningen följs i rygg av 4 Gear Sunshine. Fram i tredje invändigt kommer nummer 3 Balzac. Först i andra spår en bit ner har vi 2 Jadevan. Följde sin rygg i andra utvändigt en bit ner då av 7 Emily Sisu. Sedan i andra spår nummer 8 Icaros Di Quattro. Som nu avancerar i tredje spår samtidigt som vi passerar första 500 metrarna på kilometertiden 21,6. På ledande nummer 1 Diamanti där framme som har 1500 meter kvar. Framåt först i andra spår nummer 8 Icaros Di Quattro som är längden bakom ledaren. I rygg på ledaren nummer 4 Gear Sunshine. Som fjärde häst på väg fram i andra utvändigt nummer 3 Balzac. Längre ner tredje utvändigt för 6 Beethoven upp mot första 1000 med nummer 1 Diamant i ledningen. Varvar på kilometertiden 19,3. Ska strax ut på slutrundan, ledare med 8 Icaros Di Quattro utvändigt, ryggledaren 4 Gero Sunshine, andra utvändigt 3 Balzac, tredje utvändigt nummer 7 Emily Sisu, fjärde utvändigt för 2 Jadevan. Längre ner på innerspår har vi som tredje på innerspår nummer 5 Isak Marke, följde bakom i fjärde invändigt av nummer 6 Beethoven, allra sist i andra spår nummer 2 Jadevan. De är ute på den sista bort i långsidan, 700 meter kvar. Nummer 1, Diamanti tar emot press från utvändiga 7 Icaros Di Quattro. 1500 meter på, kilometertiden 18,4. Strax in i slutsvängen med nummer 1, Diamanti ledningen på utsidan 8 Icaros Di Quattro. I andra utvändigt 3, Balzac. I rygg på ledaren 4, Gear Sunshine. Strax in på upplopp till 300 meter kvar. Med nummer 1 Diamant i ledningen 8 Icaros Di Quattro på utsidan. Då attackerar nummer 3 Balzac i tredje spår. I fjärde spår 5 Isak Marke. Invändigt 1 Diamanti på utsidan 8 Icaros Di Quattro. Det ser ut som det står mellan dessa när det är 100 meter kvar. Det grepp i andra spår för 8 Icaros Di Quattro. Bra spurt långt ut från 5 Isak Marke. Mot mål nummer 8 Icaros Di Quattro.